Så där, jag ska bryta ut största möjliga faktorn här. Och den här faktorn 6 den kan jag ju tänka mig som 3 multiplicerat med 2 här. Så gemensamma faktorer här då. Vad har vi för faktorer? Jo, vi har en trea som gemensam faktor. Sen är a kvadrat här och A. Så jag har ett A också som gemensam faktor. Sen kan jag inte göra så mycket mer. Kvar här då, det är en faktor 2 och ett faktor A. Så jag har två A där. Subtraherat med. Trean har jag lyft ut. A har jag lyft ut. Så då har jag B i kvadrat där. Sådär. Där har jag den största faktorn utbrutet. Och då ser det ut så här då med två faktorer. Då. Eller förlåt, tre faktorer. En trea, ett A och så sedan parentesen.